Programmet presenteras i samarbete med Compassion. Compassion är en fadderbarnsorganisation som befriar 2,1 miljoner barn från fattigdom i 25 länder. Genom en till en fadderskap blir barnen älskade, sedda och skyddade. Din insats räddar liv. Bli fadder, du med. Compassion.se Mina damer och herrar. Låt mig presentera poddshowen! Poddshowen avsnitt 26. Välkommen! Yay! Hey, yay. Erik, Ronja och Rebecca, hur är läget idag? Det är blött. Ja, Det är ju ute. här. Ska det verkligen göra det på hösten? <laughs> Exakt. Ronja, du <laughs> håller med eller? Jo, det, det, det är väldigt regnigt ute. Mm. Det är höstrusket. Höst. Ja, alltså, jag kan ju tycka att det är ganska mysigt för att det blir ju den här typ att man får sitta inne, tända ljus, dricka mm. te, typ alltså så här klassisk höstgrej. Liksom. Men eh, sen har man ju liksom åtaganden och sånt som gör att man måste ut i det här och mitt problem just nu det är ju att jag kan ju inte ha min regnjacka. Alltså, min mage är ju lite i vägen så att så här, <laughs> när jag knäpper den så Sticker Det tar ju stopp liksom. Ja. Det. Så det blir ju mm. Ja Ja, och jag letade paraplyet och jag tänkte så här, vart har jag lagt det här och jag hittade inte. Men jag hade en regnjacka som jag i alla fall kunde ha. Så jag ja. löste det på så ja, det sätt. Men är det inte så med paraply att när man väl behöver dem då, då finns de inte. Exakt. Nej, jag, jag förstår inte. Och jag hade det bara här om dagen. Jag vet att jag, ja nej. Det var, de var borta. Ja, men det så, jag har haft det till bilen och så tänkte jag men nu ska jag ha det i bilen. Alltså, ja. det är bra, allt är bra ja. att ha ett paraply i bilen. Liksom. Men till slut så blev jag, jag har inte använt det på länge och så blev jag så ledsen att det bara ligger där och skramlar och far. Ja. Så då lägger jag ur det. Och så... <laughs> och så när du behöver det ja. då är det inte där. Exakt. När det spöregnar då är det <laughs> borta. Ja, hur är det med Marcus då? Jo då. det är bra. <laughs> det är bra, livet pågår, vilket är fantastiskt. Härligt. <laughs> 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 ja, med allt vad det där. Jag ska vara föräldraledig två veckor här ja. framöver. Ja, ja. Det, ah, så ser så det ser jag fram emot. Höstlov och grejer. Ah, just mm. Ja, just det. Passa på. Ja, så är det. Men hörni, ingen biceps idag Ronja? Nej, Nej, igår. Igår, Så där ja. Jag kommer vara så, så stark i mina armar efter det här. Ja. Så jag kommer alltid träna biceps nu, bara för att liksom, kunna påpeka det. Mm. Just det. Mm. Absolut. <laughs> Avsnitt 26, hörni. Jag tycker vi inte ordar mer, utan vi bara drar igång. Yes. Då så, första punkten som ni ska få lämna era åsikter om då panelen Det är Samhällsfaran Facebook Jaha Jajamän Känner ni till <laughs> Facebook? Vad är det ja. nu igen? Nej <laughs> ja, men så här är det då Facebook En Samhällsfara? frågetecken. Det finns en visselblåsare som man kallar dem för France, Frances kanske? Haugen Någon ja. känner igen Hon heter så i alla fall, den kvinna Tidigare anställd på Facebook hon har i en intervju med CBS 60 minutes anklagat bolaget för att ha kännedom om att man förstärker hat, desinformation och politisk instabilitet, men inte gör någonting för att stoppa det. Frances då, hon var tidigare anställd på Facebook mellan 2019 och 2021. Och hon säger så här, innan hon slutade kopierade hon i hemlighet tiotusentals sidor med internt material för att kunna bevisa det hon menar då är Facebooks lögner. Mm. Haugen säger att Facebook förstör vårt samhälle och ligger bakom etniskt våld i hela världen. Det är ju Oj. tunga anklagelser det här. Ja, mm. Hon har även suttit inför senaten och sagt saker i USA. Då. Jag fortsätter läsa lite grann här. Hon arbetar med frågor som rörde valsäkerhet och säger att Facebook tog, flera skyddande tog bort flera skyddande funktioner direkt efter presidentvalet i USA hösten 2020. I och med att den försvann ökade desinformationen och hatet på sajten. Då. Hon säger också att eh, Facebook bidrog till att piska upp stämningen i januari när Kapitolium stormades och hon anser, hör och häpna, att Facebook, Facebooks produkter skadar barn, skapar splittring, försvagar vår demokrati. Det här är sånt som hon verkligen kritiserar Facebook för. Det här tänkte jag att vi ska få surra lite om. då. Mm. Spontana åsikter? Ja, jag vet ju inte. Jag, jag har ju inte liksom läst igenom de här bevismaterialen så jag kan ju inte riktigt säga att hon har rätt eller fel. Eh, och sen vem är jag då som är en lekman som sitter här och tycker ska avgöra om det Facebook förstör demokratin? Ja, absolut att det finns det skapar polarisering, eh, Facebook, ibland. Du kan ju verkligen röra dig i de filterbubblor som man kan så snyggt kalla det. Mm. Eh, där du får det bekräftat, alltså den information du vill ha. Så är det ju. Du hamnar ju liksom i ett, flöde där, ett nyhetsflöde där du får se det, den information och de åsikter du själv har. Sen hur det liksom i sig skapar polarisering, ja, men det finns väl kanske... Om inte Facebook hade gjort det, då hade det säkert funnits andra platser som hade kunnat skapat samma liksom, effekt. Eh, samtidigt så tycker jag att Facebook har ett ansvar. Eh, sen förstår jag att det är jättesvåra frågor för dem att hantera. Eh, så. Men kan de vrida algoritmerna så att det ska bli mer liksom, bättre på något sätt liksom? då, då kan de ju ta sitt ansvar och göra det. Eh, men jag kanske inte Ja, ah, jag vet inte, är det deras liksom stora skyldighet att göra det? Ja, um, ah, de kanske behöver ta ansvar eftersom typ hela liksom, jordens befolkning <laughs> Använd mm. använder Facebook. Ja, ah. ah, så jag vet inte, jag är lite så här, ja. Ah. Mm. Jag är inne på samma spår som dig, jag tycker också så här, att det är svårt att säga rätt eller fel när man inte vet om det är medvetet, omedvetet eller allting som händer runt omkring det. Men jag tänker också att jag tänker också att är det en demokrati om Facebook ska börja styra folk åt något annat håll, mm. äh, Tänker jag också. Mm. då är det väl inte heller demokrati. Mm. Utan på något sätt måste det få vara en plats, om det ska vara demokrati så måste ju folk få tycka vad de tycker mm. på ett sätt. Mm. Äh, och jag tänker väl rent generellt så tänker jag att Facebook visar ju bara hur den här världen är. Mm. På ett det. sätt mm. På ett sätt så är det ju bara att titta på, så här mm. ser världen ut idag. Mm. Mm när man ser allting som händer på Facebook. Just Det, det här är sanningen liksom. Mm. För mig blir det så i alla fall. Mm. Mm. Alltså, jättesvår fråga. Eh, jag håller väl med föregående två talare här och alltså bara ja, men, förstärker det här med att liksom så här, om saker filtreras bort mm. som hon nu säger, alltså så här, att det har gjort och sen har de tagit bort den här bortfiltreringsfunktionen och att det då är ett hot mot demokratin så vet jag inte riktigt om jag såhär, ja men håller jag med? alltså absolut såhär att man ska inte försköna eller förstärka våldsbenägenheten, mm. alltså det tycker jag absolut att det ska finnas spärrar emot och liksom att eh, Facebook som så otroligt stor aktör, så Twitter, ja. eh, och Instagram också för den delen, men alltså de stora plattformarna ska ha en skyldighet att ja men, motverka sådana saker såklart, mm. men när man börjar censurera människor och börjar censurera eh, åsikter. Eh, det är en sak att man censurerar liksom, material som publiceras som inte passar sig liksom, och, och sådana saker, men censurera åsikter, då, då är det ju någonstans ändå, tänker jag, en risk mot demokratin, liksom. mm. en fara för demokratin. Alltså det går ju att diskutera i oändlighet Eh, för just det här med Kapitolium och stormningen av det mm. i USA efter val, presidentvalet var ju, alltså Donald Trump är ju fortfarande censurerad från Twitter, ja. han får ju inte vara med där. Och det är ju liksom så här, Ja, jag tycker väl i sak egentligen att så här ja men de gjorde rätt, alltså hallå, <laughs> absolut, ja. men jag förstår ju också diskussionen kring att så här när man börjar censurera människor på det sättet då, att Twitter då som plattform kan välja vilka som får publicera saker och inte, Just det. då blir det ju någonstans en, liksom då, då, då har ju de större makt än, mm. än stormaktshavarna i Alltså då är det ju Twitter och Facebook och Instagram som styr vår värld. Är det inte det då? Jo, det är det väl. De är folkvalda. Ja, men Det är väldigt intressant också då hur man, vilka man låter vara kvar på Twitter. Just Det Det är en annan fråga. Mm. Exakt. Varför tar man bara bort Donald Trump? Ja, ja. precis. Liksom. Um. Ja, men verkligen. Mm. Ja, men det är ju så när man börjar tänka på det här, tycker jag i alla fall, är att man ser ju att vilket enormt maktinflytande äh, de här medierna Verkligen. har. Mm. Äh, påverkar Facebook mig mer än äh, min regering? <laughs> ja, kanske. Alltså, förstår ni? Mm. Äh, det är klart, regeringen sätter upp liksom, mycket förhållningar, mm. det vi ska göra och inte göra och så vidare, och betala skatt och så vidare. Men mig som person mm. äh, påverkar Facebook mer. Liksom. Alltså, mm. Mitt sätt att tänka kanske och vad jag ska tycka. Mm. Alltså, ibland det Hittar man ju sig själv i en fåra där man bara, men alltså tyck, är det här en, tycker en så här? Mm. Men jag sitter och likar olika grejer ja, för att jag ser att jag har 150 000 likes. Liksom. Mm. Ja. Man ska likaren. den. Mm. <laughs> Nej men alltså ja. lite eh, tankar liksom. Det är ju rätt, <kör> rätt sjukt för nu var ju Facebook och Instagram nedlagt för, ja. i typ åtta timmar. <laughs> Exakt. Och då, man förstår ju hur stort <laughs> det här är när mm. eh, Mark, förlorar Alltså han som har grundat Facebook, mm. när han förlorar 53 miljarder 53, 500 miljoner. När. <laughs> Oj. På 8 timmar. timmar. För ja. att det ligger nere. Alltså... Det är typ hela svenska biståndet. Alltså för Aha. svenska staten. Det är Oj. sjukt. Alltså, det... Mic drop. <laughs> Hur på, påverkades ni under de där åtta timmarna? Jag märkte ingenting. Ja. Nej men, men inte jag heller. Och jag tänkte så här, jag har så mycket nu att jag märkte inte ens det. Utan det, det var en annan person som sa till mig, vet att Facebook är nere? Jag bara, Aha, det var därför kanske inte mitt meddelande gick fram. Så här, <laughs> ja, just jag så. hade inte ens reflekterat. Ja. Så här, mm. ja. Erik, du har ju inte Facebook va? Nej jag har inte Facebook, men jag har Messenger. Ja, och det, och funkar skulle, det funkar inte heller. Det funkade inte heller. Jag skulle ja, precis in till någon som, som har mått lite dåligt ett tag, så jag tänkte åka förbi där med en godispåse och så skrev jag på messenger, nu står jag utanför och så skickades det aldrig. Sen började jag så här, skulle jag ringa då funkar det inte att ringa i mm -hmm. e messenger appen. Jag hade inte den här just personens det. telefonnummer. Och så bara, vad är det som inte, vad är det som krånglar? Så till slut fick jag ju gå den traditionella vägen då, ah. in på hitta.se och fortsätter. Det kändes som att gå tillbaka några år i tiden. Uh -huh. Men det gick till slut. Längtar vi inte efter att liksom det här, för nu det har ju varit liksom herrarnas fria åkning, om man kan säga så, damernas fria åkning på det här sociala medier. Alltså mm. alla gör vad de vill, man bara kastar, det är liksom ett, mm. allt är bara öppet och det är bara en stor massa av allting. Längtar vi inte efter lite struktur, lite så här bortplockande, lite mer så här... Mm. Sortering. Ja, gör vi inte det? Jo, alltså ja, både jag. och nej. Eller så här, jo, jag blir bara påmind om den här, jag tror att vi kanske har pratat om det i radion någon gång, eller om vi har pratat om det här, men den här Anders eller Andreas Hansen som mm. har skrivit Boken järnstärk, bland annat och sen ja men bara järn, inte för att jag är järnforskare Men mm. så här. men jag och Erik såg en dokumentär i alla fall med honom på SVT tror jag det var. Mm. Där pratar han om det här och där uttrycks ju det här med sociala medier och att det här enorma informationsflödet som vi i, i liksom de generationerna som lever nu eh, utstår dagligen, mm. hela tiden, varje dag att vi ingår i typ det största sociala, oövervakade experimentet Exakt. genom tiderna. Mm. Eh, för man vet inte vad det här kommer få för långsiktiga effekter. Exakt. Och det kan ju bli lite så här, det är en svindlande tanke att så här, mm. oj, det här kanske är riktigt, riktigt osunt. <laughs> ja, faktiskt. <laughs> Tänk dig när de sitter här eh, om hundra år och tittar tillbaka på våran Liksom historieperiod här. Ja. Och vad de kommer säga, hur människor var, vad vi gjorde. Mm. Liksom, det, det jag, ibland skulle jag bara vilja hoppa Skola dit ja, <laughs> och vara med. En och dag. Ja. Ja, men jag, jag upplevde väl att så här, jag efter sommaren, för under sommaren så använde inte jag sociala medier så mycket. Liksom. Jag la väldigt mycket bort telefonen. Mm. Och jag, nu i höst så var det verkligen så här, svårt att komma igång igen. Jag jobbar ju mycket med sociala medier. Mm. Men det var liksom så här, nästan som man ville bara Alltså, det var liksom ja. så här, jag, jag är inte intresserad. Alltså, så här, jag är inte mm. intresserad av vad den här personen eh, har gjort idag. Liksom, mm. Egentligen. Alltså, så här, varför ska jag liksom, så här, exponeras för det? Mm. Eh, så att jag kan verkligen, nu har jag kommit igång lite grann, jag behöver ju använda det. Mm. Men, men också så här, det beror också på vad jag då publicerar, vad tycker, jag är, eller vad ty vad tycker jag är roligt att följa, mm. då kanske jag ska publicera sånt också. Mm. Eh, så, så ja Det är ju väldigt komplext det här. Verkligen. Panelen, tack för era inspel och åsikter. Veckans klämma. Veckans klämma är vi framme vid och vi har fått in en klämma igen. Vi tackar er, kära lyssnare som bidrar. Vera har skrivit in. Och det här mina damer och herrar blir och något Och Vera av... heter ju inte Vera, nu måste du förtydliga. En anonym Vera ah. har skrivit in. <laughs> Men veckans klämma idag, den handlar om PMS. Oh, det ja, Det blir spännande Känns det här. <laughs> Hejsan, tack för att ni bjuder in till ärliga samtal. Mm, tack för att du hör av dig. Jag skulle tycka det var intressant att höra lite om hur ni resonerar kring PMS. Det som man inte riktigt får prata om men som jag tänker är nästan oundvikligt i varje familj på ett eller annat sätt. Hur hanterar man det i en familj på bästa sätt eh, så att det slipper bli en klämma?" inom citat då? Ja, <laughs> spännande! Ooh. Jag tycker att vi överlåter ord och ton till att börja med. Till damerna här, det låter bra. Jag överlåter ordet till Rebecka. Tack vad snällt. Ja. Eh, alltså, ja, det är ju någonting att hantera, alltså, så är det mm. ju. Alla, inte alla, men väldigt många kvinnor lider ju av PMS och eh, påverkas ju av det ungefär en gång i månaden, vilket såklart påverkar familjelivet också, mm. eller bara relationer om man inte har en familj, men relationer överlag. och Jag tänker ju att absolut, att den som... Jag skulle vilja säga att det största ansvaret ligger ju egentligen på den som genomlider PMS, ja. eh, att hantera det. Men sen så behövs det ju verkligen förståelse från omgivningen och allra helst i en familj eller i relationer att så här få gehör och få empati skulle jag verkligen säga under den här veckan eller de här dagarna som man lider av PMS mm. Men jag, alltså så här, jag vill slå ett slag för att det finns ganska mycket som man kan göra själv för att förbättra sin PMS. Alltså så här, det handlar mycket om att äta äta så att man stöttar sin cykel. Jag har satt mig in i det här jättemycket. Ja det har hon. Så att det här... Bra. Ingen Expert. annan har satt in sig så här mycket i det här ämnet. Expertområdet. Ja verkligen. Ja, det berätta vet jag. för oss. Nej, men, så här, jag, jag kämpade mycket med det här tidigare men eh, lider inte alls i samma utsträckning av det nu längre. Nu är jag gravid så nu har jag ingen PMS, nu har jag andra hormoner istället som spökar. Men... Men det finns saker som man kan göra bara för att stötta sin, sin cykel som varje kvinna lever med och äta så att man stöttar den i olika faser och så vidare. Och det finns bra material om det här både på sociala medier men det finns också en bok som heter Women's Sync, tror jag den heter, mm. där man kan få tips om recept och sånt som stöttar i olika faser av, av då. Mm. för att man ska Stabilisera hormonerna? Då? Ja, egentligen stabilisera Aha. hormonerna. Allting so. handlar ju om hormoner. Aha. Och har du en dålig start på din cykel, alltså efter PMS och mens, Aha. om du har en dålig start, då kommer du med största sannolikhet få PMS i slutet på den cykeln. Liksom. Så att du skulle behöva äta på ett bra sätt och typ träna på rätt sätt. Att I vissa faser i cykeln så kan du träna högintensivt, i andra faser skulle du behöva träna lågintensivt för att inte trigga dina hormoner för mycket. Eh, och sen är ju kaffe en stor bov också. Det, kan vi mm, typa. Det. det är känsligt ämne för många. Alltså. <laughs> Googla det. och läs på själv. Ja. Eh, men, så Det skulle ja. jag ändå uppmuntra till. att så här, kolla Om du lider av PMS, kolla vad du kan göra själv. Läs mm. på, för det är inte bara någonting som du behöver acceptera. men eh. vill, vill du då liksom ha stöttning av Erik i det här, då när du väljer de här, kanske här andra matvanorna? Eller, så här, eller vill du bara <laughs> sköta det här själv? Eh, Lite Jag tror Ganska mycket sköter jag själv. Alltså, så absolut Men sen så vill jag ju såklart ha alltså, att han backar mig i det. Mm. Eh, det är inte så att han behöver vara svin-involverad. Liksom, utan jag kan ju föreslå, ska vi äta det här nu? Liksom, för att jag vet att jag behöver det. Eller liksom, Just det. Eh, Träna på det här sättet eller så och få uppmuntran och stöttning i det. Och det får jag, tycker jag. Eller har Snyggt. jag fått, kan jag säga innan. Fin. <laughs> <laughs> A moment er. <laughs> uh, uh, nej men okej, okay, men jag, jag kan ju tycka att det här är lite svårt också. Uh, jag, har ju, jag bor ju inte med några personer, så att jag bor ju inte med någon familj. Så. Mm. Men, men jag kan tänka mig att det kan vara bra att kommunicera. Uh, att såhär, mm. för att för allt blir ju ologiskt, alltså liksom, känslorna säger ju någonting som verkligen inte är logiskt mm. och då att kanske kommunicera det, att, så här, att det här känner jag, jag förstår att det inte är logiskt men jag gör det. Mm. Alltså så här, bara för att ge omgivningen en chans, alltså de som är nära, man behöver inte berätta kanske för alla, men mm. alltså då man har relationer, och så här, mm. äh, vänner, och så, här, så att nu är jag lite ostabil. Så. Mm. Men äh, jag, jag känner att jag kan sätta ord på det, för mm. då blir det också lättare för att få den här empatin. Mm. Äh, men sen kan okay, det också lite känsligt, Alltså jag mm. vet inte om alla har lust att sätta ord på det heller. Mm. Just det. Och Sen beror det också på hur man möts, tänker jag. Alltså... Jag vet inte, det är så lätt att man så här, Om man sätter ord på det, då, blir, då är man ju någon, för det första, så man har PMS, då är man väldigt sårbar eh, och sätter du dessutom ord på vad det är du känner, då blir du ännu mer sårbar. Om du då möts med liksom en person som kanske ser, ser det logiskt Mm. och försöker förklara bort det eller någonting. Det är ju inte det man behöver egentligen. Nej, man behöver bli lyssnad på ja, man behöver och förstått, bli high, Precis. Typ. Hörd och bara så här det är okej, okay. jag, jag fattar men jag fattar inte. Men ja, typ. Mm. Så. Där, tror jag, där tror jag ni trycker på någonting. Om jag som partner då får komma in och <laughs> säga hur det är på andra sidan den här <laughs> väggen av PMS, ja. så tror jag att det är viktigt för oss män då som är, eller de som lever i närheten, att våga förstå vad det är för någonting och, och inse att det inte bara är någonting som man kan rycka på axlarna åt, utan att det faktiskt är någonting som händer mm. och som vi behöver acceptera och finnas vid sidan av för och hjälpa till. Just det. Uh, Och det tänker jag att bästa sättet, om man känner så här, oh, nu tjatar hon om den där PMSen igen. Uh, om man känner så, då kanske man borde läsa lite om det och få lite mer förståelse för vad det är hon går igenom. Mm. Uh, och för att få lite mer, ja men jag tror att förståelsen kan leda till att man på ett annat sätt kan bemöta Mm. Eh, när det kommer känslostormar och när det kommer <laughs> att, att eh, eh, ja, men jag vet inte Vi har ett vänpar som eh, säger att vi pratar inte med varandra förrän vi har druckit första koppen kaffe eh, på morgonen <laughs> alltså, <laughs> ja, ja jag känner igen den där <laughs> ja, så här, ja men vi, vi pratar inte med varandra förrän ja. vi har druckit kaffe Det är då dagen startar på riktigt Och jag tänker att i, i menscykeln så kan det finnas sådana perioder också i, just runt PMS också att just den perioden kanske man inte ska prata om vissa saker. Ja, just det. Mm. Alltså då kanske man ska lämna ute de här stora eh, problemen i förhållandet eller i, ja, eller i mm. Mm. samlivet och, och bara ja, fokusera på att se till att man har det bra istället. Mm. Till exempel, tänker jag. Mm. Mm. Bra, bra tankar, verkligen. Man men kanske samtidigt... inte ska fatta livsavgörande beslut. Nej, nej, precis, men samtidigt så tror jag kanske att att då, jag skulle kunna vilja ta upp saker då ja. <laughs> och då om jag skulle bli mött då med här: nej men det där pratar vi inte om nu då, då skulle jag nog bli arg, eh, ännu argare typ men, men liksom, ja ah, jag vet inte men att kanske också få den förståelse. kanske bara såhär ah, jag förstår, hör vad du säger mm. eh, så. Men jag tror att som partner då hade jag nog valt att säga istället för nej det här pratar vi inte om nu då hade jag valt att säga du skulle inte vi kunna sätta av lite tid imorgon för att prata om det här? Ja. Mm. Mm. Det för att skjuta på det lite grann ja, fast Alltså, nej, jag, det går inte hem hos alla. Nej, nej, men alltså, det kanske går hem hos Rebecka. Men, men jag, här ser vi också alltså, såhär, hur olika det skulle ja. vara. Men, nej, jag, jag vill ju gärna liksom, såhär, rensa luften. Mm. Eh, ganska. Men sen så tror jag inte att det, det behöver vara att man löser det. Alltså så, men man kanske kan vilja prata om saker mm. och ting. Om det är någonting som ligger i luften. Mm. Så skulle jag nog känna. Absolut. Jag tror att du mer syftar på typ, om det är så här, men du och jag tänker på det här, skulle vi kunna diskutera, inte vet jag, Ekonomi. världsekonomin ja, eller? Nej, okay. nej, men... <laughs> <laughs> alltså då är det så här, det kanske inte riktigt är läge nu, vi kanske ska vara lite piggare eller lite, alltså mm. ja. För uh -huh. ha, ha men sen är det ju någonting som du och jag har lärt oss i vår relation, bara att, mm. att uh, tunga saker, att inte bara plocka upp det i bakfickan och kasta fram det på bordet, nej. utan vi, vi säger ju, kan inte vi planera in lite tid för att prata om det här. Mm. Så att båda två hinner förbereda sig emotionellt och eh, ja, men komma in i det och veta att ja, men nu ska vi prata om det här. Så mm. att man inte känner att det bara poppar fram fram mm. sen på bordet. Mm. Eh, så det är ändå ett relationstips som mm. jag skulle det vilja jag skicka kan. med. att, mm. att, mm. att eh, Ge er tid att koppla bort det emotionella för ofta är de här sakerna, de blir emotionella men egentligen så är det en väldigt teoretisk sak som behöver mm. eh, förändras mm. eller som behöver bli bättre mm. och det är, det är mycket lättare att göra ett sunt beslut om man får tid att mm. lägga ner känslorna lite grann Absolut, Markus? Mm. Ja, nej, men för att koppla ihop det med Erik sa nu, tycker jag också det att ibland säger jag och min fru det till varandra att alltså jag vill jättegärna prata om det här men bara bara upp och ärlig men jag är inte redo för det nu. Alltså jag, om jag skulle prata om det här nu, då kommer jag... Jag, jag är trött och jag är liksom stressad kanske med någonting eller mm. jag är bara inte där att mm. ta den här grejen nu. Mm. Kan vi ta det? Ja, och så sätter man av en tid. Mm. Kan vi ta det imorgon liksom, när ja, barnen har lagt sig, eller vad som helst. Bestäm en tid. Än ja, bra. exakt. Så att det inte bara blir något som rinner ut i sanden, utan sett en tid. Mm. Mm. Men just bara det att man är ärlig med varandra också. Ger man sig in i ett samtal när man kanske inte är redo för det, då tenderar det kanske att sluta med lite gnissel. <laughs> ja, <laughs> exakt. <laughs> Om man säger så. Ah. Men jag tänker bara på det här också med PMS då. Mm. Är det inte många gånger så, kanske bara en spontan tanke från min sida, att det där är någonting som ni damer får sköta lite i skymundan. Mm. Och äh, låt det inte påverka oss andra så mycket. Mm. Nu alltså generaliserar jag och mm. jag tycker inte att det ska vara så. Mm. Men har det inte varit lite så? Absolut. Så att, det tycker jag. Och det har ju varit något som man nästan har skämts för. Ja. Alltså, ända från att, eller som jag i alla fall har skämts för, alltså, när jag växte upp och så här, gick i skolan. Inte hemma, alltså mm. mamma var jättebra på liksom att få hon själv leda av det. Ja, det. <laughs> så hon kunde verkligen Ja, bemöta det och liksom, ja, stötta mig och så. Mm. Men typ så här i skolan och så, man var ju liksom, det var nära till tårar och det ja, var alltså så här ja. mycket, mycket känslor liksom. Och då var det ju nästan alltid den här, alltså PMS blev nästan ett skällsord. Alltså mm. så här så fort en tjej var irriterad, i alla fall när jag gick typ gymnasiet eller högstadiet, mm. då var det liksom så här, men har du PMS eller? Ja, just det. Eh, och då mm. blir ju det negativt laddat ja. hela tiden, så att då blir det någonting som man nästan Ja, men bär på och ja. så måste dölja liksom Så, så Eriks tips också till de som lever tillsammans med en människa som är, har PMS då så ta ditt ansvar och bidra också i situationen mm. också. Superbra mm. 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 Avslutningsvis, vad står PMS för? Eh. Kuggfråga jag, alltså jag, jag tror att jag, det är premenstruellt pre syndrom. Okay. Ah, tror jag. jag visste inte, pre. så det var en ärlig fråga det måste mig. Det var, ja men ja. före. Ja. Ja, precis. Och vet ni, jag mm, tänker före. sluta googla. Ska vi, jag, ett löfte till mig själv här nu. Jag ska googla mindre och så ska jag fråga, fråga människor istället. Ja. Ringa någon kanske och fråga. Ja. Är inte det en bra grej? <laughs> ja verkligen. Ett till mig Eller, själv. Ja, precis. <laughs> men jag tror att man behöver prata om det. Alltså prata om det kanske mm. när man in, när man ja, <laughs> när man inte har PMS, alltså det. När man inte PMS. Och också fråga så här hur vill du bli mött För jag tänker mm. också så här ni som, mm. äh, äh, du som är gravid Rebecka, mm. ni kommer ju ha ett barn snart liksom, mm. och det kommer till slut bli tonåring. Och liksom Exakt. så här hur, hur hanterar man det då? Mm. Liksom, äh, PMS då? Mm. Så, men jag tänker att, för det funkar lite olika så att faktiskt ha dialog det. om det när man inte har PMS. Mm. Mm. Bra panelen, tusen tack för era inspel. Fortsätt ni som lyssnar, skicka in era klämmor på poddshowen.se. Tredje och sista akten, den heter Att tänka på. Här vill vi skicka med någonting kort, konkret eh, från, eh, från, oss till, från oss alla till er alla. God jul. Snart, god jul. Snart så. Ja, snart är jul. Man pratar idag om oro inför framtiden och då skulle jag vilja lyfta era, era tankar som ni får ut efter det då. Det finns eh, olika rapporter som visar att eh, unga generationen är ro orolig inför framtiden och eh, man pratar framför allt om eh, generation Y och generation Z. Eh, som vi har faktiskt varit inne på lite grann tidigare. Då. Mm. Eh, men unga de säger att man många gånger är orolig inför framtiden. Dels allt som händer i omvärlden, men också, alltså det vill säga klimatförändringar, naturkatastrofer, eh, inkomstfördelning, arbetslöshet, terrorism. Stora saker med andra ord. Mm. Eh, man pratar också om att man är missnöjd med sitt jobb när man är i en yngre mm. åldern, under 30 kanske, 35 och neråt. Och hela 49% i olika studier har uppgett att man skulle kunna tänka sig att byta jobb för att, om man fick möjligheten. Men jag vill lyssna med er. Oro inför framtiden. Om ni, om ni stöter på det, en människa som... Ja men jag är orolig för framtiden, jag vet inte. Jag har ingen liksom klar bild över vad som händer och så vidare. Vad skulle ni säga till en sån person? Erik, <laughs> ta mig som har det tyngsta, tyngsta svaret höll jag på att säga. Nej. <laughs> ja, precis, det var det jag tänkte. För det här blir ju en fråga, vad är framtiden för dig? Hade ja. jag frågat. Ja. Mm. Vad är framtiden? För mig så är framtiden evig. Den kommer aldrig ta slut. Just det. Så för mig är ju jordelivet och allting som vi bekymrar oss för här, är ju ganska litet om man jämför med allt som kommer komma efter detta. Mm. Just det. Så att jag skulle börja med att fråga, vad är framtiden för dig? Mm. Och vad är viktigt för dig? Uh, ja. Lite perspektiv känns det som då? I ja, en fråga, att ungefär, lite lyf så. Lyfta det större än kanske bara, bara och bara men, ja, men precis här, ja. liksom. mm. Mm. Och det, det landar ju i min tro då och i, i den tron som vi har. Att mm. vi är skapade och jorden är skapad av Gud. Och mm. Han har skapat oss för att leva ett evigt liv med honom. Just. Så att, och Gud har kontroll. Och mm. Gud har kontroll. Så på något sätt kan jag ändå bara slappna av och vara i att oavsett vad, vad som händer här på jorden så finns det någonting mm. för framtiden. Sen så ska jag ju såklart ta mitt ansvar. Mm. Uh, ja, så är det. Bibeln mm. säger ju också att vi ska ta hand om det som Gud har skapat. Mm. Så, att, mm. så att det är ju inte bara att jag kastar allt skräp på marken och struntar i allt. Uh, så är det ju inte. Mm. Men, men rent generellt så tror jag att det är ganska onödigt att gå och oroa sig för morgondagen. Mm. helt enkelt. Mm. Vill damerna tillägga något? Men jag tänker typ att man tar ansvar över det som man kan påverka. Alltså Exakt. Så här, vad är det som du har framför dig som du faktiskt kan göra någon skillnad i bra och sen fokusera på det. Mm. Eh, ja. Mycket bra. Mm. Jag var inne på samma spår som Ronja mm. där. Eh, att så här, liksom... Det är så lätt att man hamnar i något så här rabbit hole av att oroa sig och mm. så oroar, oroar, sig, oroar man sig för mer och mer och mer och mer. Och så blir det så stora och abstrakta saker och så helt plötsligt är man orolig för allt i mm. hela världen. Liksom. Mm. Men att faktiskt ta det man har framför sig, för jag tror att när man också någonstans skapar en, en känsla av mening, vad jag håller på med? Eh, kan jag bidra på något sätt? Kan jag sopsortera? Om det är klimatet man oroar sig för, liksom. men mm. vad gör jag? Eh, vad kan jag påverka och hur mm. är jag med att bidra? Mm. Eh, då tror jag att det kan lugna en del av det. Sen tror jag som Erik också att man, det är bra, alltså så här, är du förankrad i någonting större mm. Just mm. eh, så är det nog lättare att lägga åt sidan oron. Mm. Jag tänkte på sinnesrobönen, mm. den kan man ju läsa. Mm. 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 Vill du läsa den? Nu? Nej, jag har ingen <laughs> <laughs> telefon. Kan du den utan till? Ja, men jag tror det. Ja, eh, Gud ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra. Mod att förändra det jag kan och förstånd att inse skillnaden. Snyggt. Fantastiskt. Vilket mm. avslut på avsnitt 26 känner Panelen, stort tack. Alltid lika innehållsrik och härligt att få spendera ett avsnitt med er. Ja. Eller ett samtal kommer man inte ja. säga. Detsamma. samma. Ni som lyssnar, fantastiskt tack att ni är med oss. Nya avsnitt kommer på tre dagar tills nästa gång, ha det gött. Hej då! Hej då! Hej då.